Kan du säga någonting annat än jävel? Varför det? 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 Kom igen, säg något annat. Säg skit ner dig. Säg skit ner dig, min jävel. Kom ner. Jag kommer inte ens att testa pepp. Få lite macka. Vad bjuder du mig på nu då? Varför det? Varför det? Varför det? Det har ju blivit levande för länge. Ja, du med. Ja, du med.